Idag har vi pratat om vad som händer när chefen blir en app. Och du förhöll dig ganska skeptiskt till det hela tiden. Varför då? Nej, jag tror på verkliga människor. Jag tror på real life mer än vad jag tror på tekniken. Och tekniken har ju inte gott omdöme. Tekniken reagerar bara på det den redan vet eller det den kan sortera. Mm. Jag tror inte en algoritm hade kunnat hitta på en iPhone innan den fanns. Till exempel, och inte en Tesla-bil heller. Utan det krävs ju människor som har förmåga att se om hörnet och se det som vi inte någonsin kunde föreställa oss. Men sen kan tekniken vara hjälp på vägen när man ska förverkliga sin vision. Mm. Det du nu beskriver är lite grann den slutsats som har dragits kring det här försöket med den ICO, den Robot Manager, att det är inte chefen ersätts inte, men däremot förändras innehållet i chefskapet. Håller du med om den bilden? Alltså, förändringen är ju att du på mycket kortare tid kan få väldigt mycket mer information. Och det är väl bra? Ja, visst. Och på det sättet också kunna fatta snabbare beslut. Men ibland är det ju så att beslut också måste mogna fram. Och att man lär sig saker under resans gång. Alltså, tid är inte allt. Av ondo, eller att ting tar tid, inte alltid av ondo. Nej. Utan jag skulle vilja säga att det behövs ett balanserat synsätt och en bra kombination av teknik och mjuka varor, eller mjuka sidor. Mm. High tech needs high touch. High tech, high touch. Mm. I de verksamheter som du själv har varit i länge och framgångsrikt, vad ser du liksom... Vad är våra stora brister nu och vad behöver vi bli bättre på för att kunna ta till oss det här? Jag tror att all verksamhet mår bra av att förenkla sin administration och att kunna lägga mer energi på det man faktiskt ska göra. Om vi tar mediebranschen som jag har jobbat länge i, så är ju den idag verkligen i omstöpning, och där väldigt många journalister och andra som jobbar i media ser att deras yrkesroll förändras totalt sett. Och den blir också plattformsoberoende, vilket innebär att man måste ändra sitt sätt att vara. Det behöver inte vara av ondo. Det kan ju vara så att man faktiskt kan ägna sig mer åt journalistik eller mer åt att ta reda på vad som händer eller mer tid att spana. Mm. Men människor är ju per se rädda för förändring. Mm. Så det är ett jobb att göra, ett jobb att ta sig igenom. Om du tar Hemfrid som jag har grundat och leder idag då, så kan ju tekniken eller IT hjälpa oss att skapa en industriell plattform som gör att vi behöver mindre tid till administration och kan lägga mer tid på själva servicetjänsten. Mm. Och det är ju bara bra, både för de som jobbar och de som är kunder. Hur skulle du säga att medarbetarna inom Hemfrid upplever om digitaliseringen som ett hot eller som en möjlighet, om du väger det? Ja, nu är vi i alla fall ett relativt ungt företag. Mm. Så att jag tror att alla är teknikvana. Mm. Men kanske inte vana vid det tempot som vi ändå behöver ha idag för att hålla jämna steg med samhällsutvecklingen eller med våra konkurrenter. Vi har ju på de sista åren kan jag väl säga fått ungefär 18 000 nya konkurrenter. Och jag skojar inte. 18 000? Ja, det är ju liksom siffror från Skatteverket. 17 997 av dem är rena copycats, kan man säga. Mm. Och så finns det nya konkurrenter som har kommit in bara de sista åren. Som kommer in från vänster och är plattformar, kan man säga. Ja. Så heter Helpling eller någonting annat, Rocket Internet. Som gör en Uber eller en Airbnb i vår bransch. Mm. Och så säger de så här att ja... Vi vill äga kunden, vi vill äga transaktionen, men vi vill inte göra jobbet. Nej. Och ni, Hemfrid alltså, ni kan få bli underleverantörer till oss på den här plattformen, så ska vi betala 20% kickback till dem då, för att vi finns där. Det är inget bra erbjudande. När du säger så fan heller. Mm. Vi kan produktionen, vi vill fortsätta äga transaktionen, vi vill fortsätta ha relationen till kunden. Men om vi säger det, så här kaxigt, då betyder ju det att vi måste vara minst lika bra digitalt som någonsin
någon av de här nya plattformarna. Och det innebär ju internt för oss en jättestor utmaning att klara av att vara en traditionell tjänsteleverantör och gå in i den nya tiden med en digital transformation. Men det är nödvändigt, tror jag. Bra, tack. Ja. Jag tycker det var bra slutknark. Ja. Tack. Tack.